Välkommen tillbaks från botten till toppen med Salford City. Ja, det vart en liten crash dump förra avsnittet och enligt forumen, FM Sideline och FM Sweden så är det fler som verkar ha problem mer än mig med det här. Jag gick tillbaka, det brukar göra när du får en crash dump fil så där att aha, antingen så är det kört ett visst datum när det bara kraschar hela tiden. Så då har jag alltid bara simulerat förbi den dagen. Och det jag gjorde var ju då bara att simulera förbi den matchen vi förlorade med typ 7-1 eller vad det var. Jag kommer inte ihåg riktigt. Men vi simulerade den matchen och det blev 0-0. Så det blev omspel på hemmaplan. Jag kommer få lite cash för den, för den kommer visas på tv. Så jag tänkte att idag blir det ytterligare en cup. En double whammy, som jag brukar kalla det. Dels så ska vi se om vi ska möta Wigan på hemmaplan och sen möter vi återigen Nottingham Forest. Får vi se om vi kan, ja, om vi kan göra något bättre resultat mot dem den här gången jämfört med förra avsnittet där jag då, jag skulle inte säga att jag fuskade, jag simulerade förbi den dagen där jag torskade bara. Vad ska jag göra? Nej, jag vet inte. Så checka Trade Paint Trophy, den här otroligt spännande kuppen. Ligger jag etta då. Och jag har redan gått vidare. För om Liverpool vinner så har de bara 5 poäng. Så det handlar om mellan mig och Wigan om vem som kommer 1 och 2. Så jag tänkte att vi spelar den matchen. Och direkt efter så hoppar vi in och helt enkelt spelar om den matchen ni såg i förra avsnittet. Kan man säga. Vi gör väl inga direkta ändringar. Det är sådana fall om Gorman är tillräckligt fit for fight. Tom Burridge kan vi plocka bort. Någon som kanske behöver vila av sig lite. Ska vi köra King? Jag tror vi kör King den här matchen. Och låter Jubicic, som har varit otroligt het sista tiden. 4 assist på 5 matcher. 2 mål. Vi vill också ha ut den här målvakten. Sixten Molin. Är ingen liksom som... Han kan vara reserv i ert lag. Han behöver inte kosta en krona. Ingen? Någon? Hallå? Okej, vi ställer upp med det här laget. King är vår offensiva anfallare som har spelat typ gratis i 2 säsonger i vårt lag. Så varför inte bara ge han en match här och visa att han kan leverera denna gode King. Där är han. Nummer, vad har han för nummer på ryggen? Han är inte se. Så, som sagt, jag märkte att det var lite buggigt det här uppdateringen här med de här chauffräsen här. Och sen höll den på flimra fram och tillbaka här. Och sen då dröjde det inte så lång tid tills vi hade en krasch. Och vem vet, det här avsnittet också kanske slutade i en krasch. Vore ju konstigt att de uppdaterar. Här har King spelar fram till Kai. Nej, inget. De passar runt bollen lite. Vore konstigt om de gör uppdatering och gör spelet mer ostabilt. För jag antar att det inte är någonting speciellt på min dator. Sheehan! Ribban. Sådana där lägen får man ju inte missa. Men ja. Tre minuter har gått och vi har haft ett skott på mål. Ska man... ändra om... bygga spelet. Utmana försvaret. Yeah, that's the one we want. Här då, Wigan. Kommer inte så långt. King spelar upp den till McAuley. Älgar förbi på högerkanten. Inspelet, inget vidare. Whelan till Tutte. Till Sheehan, till King. Kai. Oh yeah, det är fint kombinerat. Är det gamle King som slår för en fin skarvning där, va?
Vi kollar in på målet igen här. Whelan, Tutte, Sheehan, King. Ja, det var en chippass skulle jag säga att det var. Jag tror det var mer en form av skarvning. Ja, det känns som kanske att lagen förutom jag, alla lag förutom jag ska säga, kör lite B-uppställningar. Jag däremot matchar nästan bästa laget. Oj då. Ah, Whelan är där och rensar bort. Kan vi hålla tätt inför halvlek? Det skulle vara otroligt värt. Men nej. Walker, Texas Ranger, gör 1-1. Och ja. Och har vi där Finney som inte riktigt plockar upp markeringen ordentligt. Mm. N.O. Whelan och Donnellan som jag kommer försöka spela in i ligan sen tillsammans. Yes, 1-1 i halvlek. Jag skulle nog säga att fortsätt på samma sätt. Gubbs, you can do this. You can do this. Kommer Wigan. Oj, oj, oj. Inte långt borta. Maguire. Inte han en... Inte han spelat i Championship? Jag måste kolla. Hallå. Får jag kolla på honom? Nej. Jo. Aha, nej, det var länge sedan. Jag trodde det var en annan Maguire. Typ någon från Wolves. Stämmer det om jag säger så? Cristodolo, frispark. Ah. Just det, jag måste ändra om frisparksskytt. Tror att det kan finnas ett par bättre än Cristodolo. Han får bara ta det för att han är klubbens egna stjärna. Då får man ta frisparkarna. Men ja. Cristodolo på gult kort. Kanske vi bör fixa med Josh Gordon istället. Sheehan mot Gorman. Wood, King, Tutte spelar ut den till Bola. Ett inlägg till Cristodolo. Och han chippar upp den. Kai. Jag trodde Cristodolo skulle klämma in den där innan han blev utbytt. Mm-hmm. Sista kvarten. Kan vi säga, de har ändrat om dem där va? Megafonen var ju helt klart och ge sidelines grejer för det. Eller var det? Nej, kanske inte var. Det är kanske jag som är inte minns. Okej, okay, 1-1. Helt okej okay resultat. Kai småskalad. Ajajaj. Kan vi inte gå med på. Slänger in O'Connor. Bara sista stunden där. Mm. Kontra de här. Wigan får de med sig 2-1. Det ser ut som det. Nej, han får bollen alldeles för långt ifrån sig. Och Whelan gör en dundertackling. Och nu kan vi kontra Gordon. Spela bort den till King. In till McCauley. Där kommer den. Skottet räddas av Bond. Nej, det var frispark. Okej. Okay. Tänkte, vad var det för dunderräddning? Ja, straffar. Okej. Okay. Intressant. Ah, vilken tur att vi bytte in... Connor där. Simons och Dawson, de enda som uttagna som straffskyttar. Okej. Gorman. King. Låt det gå som det går. Och Connor, nummer 43, invärvad för att lära spelare dra en chip i ribban. Chip i ribban. Och han är nu nedsatt i U18-laget för resten av kontraktet. Nej då, det är inte
så viktig match det här kanske. Men intressant att det går till straffar. Yes, vilken räddning av Crocom. Nu då, Tutte. Tätas. Yes. 1-1 efter två omgångar. McAuley, the ginger boy from Liverpool som han kallas. Säker straff. Och kan Powell bränna den här? Två meter över så är jag nöjd. Aj. Crocom gick ändå åt rätt håll där. Wiggins. Aha. Okej. Nu flyttas pressen över på mig. Eller rättare sagt Josh Gordon. Ah, helt iskall. Lägger en vid stolproten. Intressant också straff ABBA-systemet. Att de har infört det här också. Gorman skjuter i ribban. Denna lilla talang pöjk. Inte riktigt psyke. Och nu hänger det på deras bästa målskytt, typ Walker mot Crocomb. Ja, vi får nog se oss besegra det här. Walker känns som en given straffskytt. Jag tar tillbaka det. Nej, han är sämst på att lägga straffar. Och nu är det väl första målet vinner-variant, va? Varsin här nu fram tills någon bränner. Så intressant att se. Oh, King som inte har tjänat en krona sedan han kom till klubben för 2,5 år sedan. Ska nu lägga straff. Kom igen, King. Visa att du har Salford-hjärtat. Nej. King brände chansen och kommer nu säljas. Nej då. Men ja, jag är ju inte allt för bekymrad för det. Vi ska till att börja med vila våra spelare. Träning, vila, två dagar i alla fall. Ja, men vad betyder det här för själva gruppen? Vi hamnar på andra plats antar jag. Nej. Straff. Förlust efter straff. Aha, man, vadå är det så här hockey poäng då? Att man delar på en poäng och sen så tar den andra. Okej. All right, sure. Jag tar det. Vi vinner i alla fall våran grupp. Med en poäng över Wigan där. Och vi återkommer i déjà vu-matchen mot Nottingham Forest. Den här gången på hemmaplan. Ja, då var vi tillbaka här inför matchen mot Nottingham Forest. Och självklart så har vi landslagsuppdrag här på Cristodolo och Jubicic och lite sådana spelare där. Så vi kommer ställa upp med följande elva här. Donnellan och Willan bildar mittbackspar. Och det är nog där jag kommer fortsätta spela med. I princip den här backlinjen kommer spela alla matcher. Gordon kliver in istället för Cristodolo. Och King som missar straffen ska han få spela. Jag saknar lite Okera Simmons. Okera Simmons borde få spela mer. Dawson, not today, mister. Kai skulle kunna få spela på den positionen. Gordon till vänster och Simmons till höger. How you like that, huh? Jag tror att det är så vi startar istället. Faktiskt. Kai som släpande. Kan bli intressant. Kan bli intressant. Jag funderade också på att spela en 4-4-2 mot det här överlägset mycket bättre laget. Men sen tänkte jag, hemmaplan. Förhoppningsvis så håller vi tätt. I alla fall en kvart. Men vi börjar med kontringsspel. Vi börjar med ett lite hög
högre tempo och mer press. Så börjar vi idag och jag skickar min assisterande ut i tunneln för att ta medias bevakning där. Så, vi hoppas på att vi kan inte åka på råpisk som vi gjorde i förra avsnittet nummer 19 där i crashdumpen. Och ännu mer hoppas vi på att vi inte får någon crashdump i det här avsnittet. Men vem vet, vi har i alla fall hållit nollan i cirka 10 minuter och det ser lovande ut. Jag tar gärna straffar om det skulle bli så. En double whammy på straffar. Men då vill jag hellre ha bättre utgång än vad jag hade förra matchen här. 20 minuter. Vi har haft ett skott på mål. De har haft noll skott på mål. Vi har haft 70% bollinnehav. Vi äger matchen mer eller mindre just nu. Ska man kanske säga åt dem att bli lite kreativa? Gubbar. Bli lite kreativa. Där är den symbolen, megafonen. Men nu har de ändrat om megafonen till taktik. Mycket lustigt. Simons. Lilla guldklimpen där som gjorde det så bra förra året. Han har inte spelat så mycket. Och inte helt enkelt ställt in sitt sikte här. Sheehan. Chippar även bollen. Simons och Donnellan. Yes! Jag gör en fist bump i luften. Pumpar fisten i luften. Och vänd inte på den meningen bara. Vi har 1-0 mot Nottingham Forest. Och vi kontrollerar matchen som sagt enligt statistiken. Men här kommer Nottingham Forest. Crowcomb klistrar den. Mycket bra. Safe hand Max Crowcomb. Och vi går in i halvleksvila med ett målövertag. Gör mig besynnerligt glad. Blir inte självbelåtna nu. Gubbs skickar ut dem med en liten bister förmaning att inte tro att de är något, så att säga. Kom inte här och kom. 60% bollinnehav. Regelöverträdelser ungefär samma. Vi har mer skott över lag. Högerkanten ser vi ut att anfalla på. Eller hur är det här, fokus på anfall? Är det här Nottingham Forest? Är det hur de anfaller? Eller är det hur vi anfaller? Det måste vara hur vi anfaller, antar jag. Vad gör Sheehan? Han är ett geni, denna gode walesare. Jag tänker, varför klippar han inte till och drar på ett dunderskott, utan han spelar ut den till Gordon där. Kolla på det här nu. Simons till Sheehan. Istället för att dra till så passar han. Och Gordon bara nickar ner den igen till Sheehan. Och vi har 2-0. Vi har en... Sagan fortsätter i FA-cupen, skulle jag säga. Om inte de kommer med ett mål här nu. Please no. De har gjort alla 3-3 byten efter en timme spel. Jag såklart vilade min trupp där mellan förra matchen, så det kan vara min fördel där. AI verkar inte vila sina spelare. Sheehan, McCauley, vad hittar han på? Slår en slö pass till Coyle. Simons med sin snabbhet, inlägg. Och det där känner vi igen från förra året. Simons inlägg. Och den här gången är det Gordon som tar tillvara på det. Det låter som Simons har tagit tillbaka sin plats ute på högerkanten. Kolla där, accelerationen. Bara växlar om till femman och drar om där vänsterbacken. Och Gordon levererar igen. Härligt, 3-0, det här trodde jag inte. Men han var lite kaxig, Nottingham Forest tränare inför matchen. Så jag spelade underdog-kortet och det brukar funka i FM. Kommer ni ihåg i de gamla FM, typ FM04, FM05 någon gång, när man kunde gå in före match och prata om, hylla och dissa tränare? Det var det jag gjorde alltid inför viktiga matcher och viktiga kupper. Säg att jag var Arsenal och ledde med typ 3 poäng ligan över kanske United,
som låg tvåa. Och så skulle United spela mot typ Newcastle. Då gick man in och till Newcastle, klickade in på Newcastles lag, så valde man deras manager och så sa man: Newcastles manager är en riktig gigant, han är den bästa tränaren i världen. Så fick hela alla spelare fick värsta moralboosten och så slog de United. Så gjorde jag jämnt typ alla när det var någons någorlunda viktig match, gick man in och bara tokhyllade någon tjomme till tränare. Så hela det laget fick en moralboost och slog ett storlag. Works every team. Lite så funkar det fortfarande i mediaväg, för att jag tokkrossade Nottingham Forest. En helt omvänd historia från förra matchen. Nottingham Forest chockade av fantastiska Salford. Donnellan, Sheehan och Gordon säkerställer. Jag får in 200 000 sköna kronor rakt in schmackebong på kontot. Ja, jag går vidare i FA-cupen och får möta Plymouth Argyle FC, som också ligger i Skybet 1. De har ju legat, har de legat i League 2 väldigt länge, ja just det, så är det. Tänkte säga, de ligger väl i samma liga. Jag är nöjd med lottningen. Vi behöver kunna vinna, tror jag. Vi tar en match i taget och det är alltid glädjen. Alla gjorde ett fint jobb. Och Whelan skulle jag jättegärna knyta till klubben. Simmons, han är en fantastisk spelare. Kaika är en duktig spelare. Så. Ska jag ta över Nottingham Forest nu när jag slår dem? Nej, det ligger inte så mycket i det ryktet, kan jag säga. I am true and true Salford, Manchester boy. Och vi är på väg till toppen, mina vänner. Från botten, tror det eller ej, kraschdump eller ej, vi är på väg. Vi har en hel del. Vi har lite checka trade. Det jag kommer möta Leicesters U23-lag. Och sen har vi då Plymouth i cupmatcherna. Vi får se lite hur jag klarar mig här nu. Vi har Wycombe, Barnett, Crew, Gillingham. Wycombe, Crew, Wycombe, inget jättebra lag. Crew, hyfsat lag. Gillingham, oj. Ja, men det ser ut att vara lite enklare matcher här framöver. Med det sagt, inga matcher är för enkla. Men jag spelar på lite här, så får vi se om vi kanske spelar in antingen någon match, någon mer cupmatcher här, som jag har sagt att vi kommer visa mycket cupmatcher i år. Men om jag kliver upp och tar mig en, vad ska man säga, tar jag mig upp här vid sjätte plats, åttonde plats, så kan det vara intressant att se lite ligamatcher också. Men nu ska jag spara innan det kraschar här. Skitnervös. Så ha det bra. Hej då!